Jag ska beräkna värdet av en potens med basen 2 och exponenten 6. Basen, det är ju den här siffran som är där nere och exponenten är det vi upphöjer till. Så det är 2 upphöjt till 6. 2 upphöjt till 6 är ju 2 gånger 2 gånger 2, gånger 2, gånger 2, gånger 2. Vi ska se så att vi har rätt antal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 upphöjt till 6 är 2 gånger 2, gånger 2 och så vidare 6 gånger. Och här ska jag räkna ut, räkna ut värdet av det här. Och nu kan jag ju klumpa ihop det här lite grann som jag vill. Jag kan ju också använda huvudräkning. Jag tänker 2 gånger 2. 2 gånger 2 är 4. Och så Sen tar jag 4 som är resultatet av det här. Gånger 2. 4 gånger 2 är 8. 8 gånger 2 är 16. 16 gånger 2. Det är 32. 32 gånger 2 är 64. Så resultatet här blir 64.